Jag är allergisk mot päls. Jaha. Fisk. Guppy är aldrig fel. Ja. Fast nej, inte fisk. Hon är inte så förtjust i fiskar. Nej. Men lite tråkiga sådär. Annars har vi våra ryska sågkräftor som är väldigt exklusiva och lättskötta. Ja. Luktar gott, exklusiva. Ja, de var ju lite roliga måste jag säga. Jag tror att jag tar en sån. Jag tycker... Vad gör du? Det där var ju hundkoppel för flera hundra kronor. Ja. Förlåt. Verkligen förlåt. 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 Förlåt mig! Oh. Nej, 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 nej! Nej, förlåt! Vilken tur att han gick. Han kunde ha förstört hela affären. Ja. Oh. Det ballar ut!